precis. Men NAV ska man inte ställa in än, utan det ska man ställa in när vi ställer upp oss på startbanan. Ja, är det hög... Är det bomba med fallskärm eller utan? Hydrag. Med fallskärm. Hydrag. Det är med fallskärm. Yes. Det vill säga lågt och snabbt gäller. Uppfattat. Våran AWACS blev precis plockad av en MiG 21. Snyggt. Är alla igång eller? Jajamän. Ja. Klar. Då taxar jag ut. Du säkrar stolen vid ditt högra öra. Ja. Ser ut som en jävla galler du trycker på. Japp, ni följer Erik ut. Jag taxar ut sist. Ja, vem är tvåan? Sen är jag inte speciellt duktig på formationsflygning, så vi försöker väl hålla det. Det är inte jag heller. Formation skithög. Ja, tack. Det led linje dit liksom. Bara så. Lite lag, men det funkar. Ja, nej, det där är mitt problem. Stäng av U-torrent. Ja, det är inte lagg, det är spelhelvetet som... Men det är på backen och det är första gången jag startar DCS alltså. Då brukar de vara lite lack på mig. Sen brukar det ge med sig. Men för säkerhets skull lägger jag mig sist. Så att jag inte bara laggar in någon. Uppfattat. En av våra norrbaggar har plockat fientlig MiG 21. Fan, det blir lite trångt här på startbanan, märker jag. Bara sådär lagom mystrångt. Den ska inte vara igång. Vi sätter på nav när vi är klara att starta. Typ nu. Tanken var att jag i och för sig skulle vara sist, men vi... Jag försöker smyga in framför... J21:an där, eller J37:an. Eller vad fan, jag kan taxa fram lite, kan du ligga sist? Skit i det, jag lägger mig emellan här. Yes. Okej, Erik får köra start. Ja. Jag väntar tills alla är på banan bara. Fan, vad vackert det här ser ut. Ja, där, jag stängde ner lite random skit jag hoppas. Här är jävligt vackert alltså. Yes, då... Jag flyttar mig lite närmare. Nu rullar jag. Erik rullar, jag rullar. Två, rullar. Tre. Fyra blir. Ja, för mig är det sexa, men skit i det. Vi verkar inte riktigt göra världens bästa. Det är så länge inte folk sitter in med varandra så är det väl bra. Någon lyfter lite åt vänster, någon lyfter rakt upp. Någon ligger lite lägre än någon annan. Jag ligger lite högre också. Ja, just det. Så ska man följa de här jävla mallgrejerna. Yes. Jag vet inte vem det är som följer mig, men vederbörd bör kanske inte göra det. Jag är störningsflygplanet, så... Nej, det är jag som följer det. Jag går ut på B1 nu. Uppfattat. 200 meter höjd. 500 kring, så ökar. Jag försöker lägga mig långt bak i formeringen. Eller i och för sig, formering och formering, vad det här är, det vet jag faktiskt inte. Det är lite läsformering. Taktisk flygning. Det är oklart om det finns fiender kvar i luften för övrigt. 750. 800. Aj! Jag hittade vem boven är. Det är Äckelsteam som håller på att äckla sig. Givetvis. Det sitter och patchar Room Total War och 14 andra spel exakt samtidigt. tack,
Tack så mycket, Stin. Stå! Egentligen så är det ju lite bra att jag som stör flygplan ligger i mitten av formationen, kan man ju tycka. Det känns det också som jag ligger 200 mil framför alla andra, men då kan jag dö först. Airfix ligger längst fram. Furby i tvåa. Danesk trea. 6004. Jag femma och Iko sist. Måste ha koll på det, bro. Men alltså... Så jäkla dålig formation tycker jag ändå inte att det är. Kan vi försöka lägga oss lite på led när vi... Yes, som sagt, jag går in. Ska jag gå in först eller vill ni att jag går in sist? Om du störar ska du väl gå ut och saturera området med facklor och remsor och skit. Så då får du väl skynda på och lägga dig först naturligtvis. Uppfattat. Jag... Jag försöker hålla mig... Någonstans i närheten av dig och kommer fälla facklor och remsor. Eller rätt sagt, jag kommer slå över till bara remsor faktiskt. Fan, har jag totalt förträngt hur man levelbombar i den här. Lågt och snabbt till CCRI dyker upp. Men det var under det var sjö och sen byter jag ANF och sen... Nej, du behöver inte... Plan. Uppfattad. Ja, sjöplan och så namn. Okej, nu har vi inflygning till målområdet. Uppfattat. Jag förbereder att börja fällning av remsor nu. Det här Erik brukar krascha för övrigt, så håll koll på hans höjd. Nu får du bete dig DCS. Akan, rakt fram. Fientlig Akan. Det är väl bara att ta det första bästa man ser här. Ja, det är inte så jävla. Störning pågår. Bombs away! Snygga träffar, åtminstone två plan fällde på startbanan. En fällde in till och en fällde vid hangarfaciliteterna. Jag tror att jag siktade på en jävla kilka eller något. Det är lite oklart. Jag blev mojig, jag tittar. Ja. Är det bara R2B ni som gäller? R2B, ja. Every man for himself. RTB och det är ladda. Så fint med jävla flygplan. RTB och ladda om med sjömålsrobot. Yes. Radiokanal 1 på er kneeboard ger er för övrigt all Allied Flights radiokommunikationer om det fungerar som det ska. We don't need stinking allies. Wow! Iko lyckades plocka en T-55. Nice! Och så på att den inte har med sig. Autopiloten. Det är nu det kan bli... Vi kommer få det roliga att försöka koordinera landning och taxning också. Ja, vilket håll landar vi? Från vattnet eller mot vattnet? Från land tror jag. Från land. Jag föreslår runway 31. Det betyder att ni flyger in över land. Precis. Från vattnet. Det är den som inlagd i navigationen i alla fall. Ja, det är det. Vem var det som sköt en robot 24J i ren glädje? Titta inte på mig. Jag tittar på dig. Jag har två stycken kvar. Ah, det var Danesk som avfyrade sina båda. Danesk som dessutom ligger väldigt lågt med efterbränningskammare över vattnet. Jag vet inte riktigt vad han håller på med. Jag går in på strax in på inflygning här. Yes, det är uppfattat. Eftersom jag har lättat last så kan jag stanna i luften och vänta ett tag. Jag är ju skitlätt. Så hur många som dör vet, och flyger in varandra nu?
Alltså någon som ligger sinnessjukt lågt och snabbt över stan där. Jag börjar misstänka att Danesk inte vill landa. Alltså hade vi varit sån här, du vet, hotshot-piloter, så hade vi naturligtvis gått in i formation och så brutit sådär snyggt över fältet. Och sen så hade vi landat med buklandning utan vingar. Jag kan förresten rapportera att Danesk fortfarande har alla sina bomber kvar, så det kan bli lite farligt för honom att landa. Do me traffic, I can come in landing runway 31. Fan vad varmt det är, det här är ju fan odlivet. Det är vintersol. Fälla skiten om man tycker att det är jobbigt, så börjar man trycka vid. Precis framför de här vapenväljarna, där finns det en som heter nöd. Det är nödställning. Man öppnar ett litet plastlock först bara. Nu du väggen får du... Höger sida ovanför de här vägpunktsknapparna. Icon nere, jag kör långt. Jag har fattat. Shooter lägger sig på final approach, vänta. Ja, jag lägger mig på final approach. Det var bara några signaler där som lät lite konstigt, men... Airfix på final. Furby har också landat, bekräftat. Och där. Airfix ställer ute. Så ni, herrarna ska alltså ombeväpna till sjömålsrobot och förbereda anfall mot sjöstyrkan alltså. Ja, samling på plattan. Jag stannar i luften ett litet tag, jag har bränsle så det räcker. Uzi 1, passing waypoint 8 at 8000. Problem, jag har 85%. Jag kan försöka... Ja, Danesk får spawna helt enkelt. Fientliga signaler, vektor 330. Är banan blockerad eller? Så det är klart. Banan ser inte blockerad ut. Banan ser klar ut. Så vi slänger på 04 eller 15? Det får ni 04, välja själva. Men 04 är lite mer ikoniskt va? 25, för jag är mätt. Nej, står folk på banan nu parkerade eller? Nej då, det är lugnt. Vi står på ett litet apron ner till vänster. Airfix, du måste bromsa dig som du ska. Airfix bromsar. Vilken mysig liten parkeringsplats ni har där nere. Ja, eller lite mer. Vad gör vi här? We are. Danesk, det är bara att reconnecta och hoppa in igen och ladda med sjömålsrobot. Om du orkar. Jag vet att jag inte kan höra dig, men ändå. Nej, men det,
De är lite kinkiga de där bomberna. Om man inte ligger precis rätt så... Furby fick timed out också. Jag fick det, eller hur? Ja, det fick du. Ja. Fan, DCS det är som skit först startar. Först. Det roliga med att flyga över vatten på det sätt jag gör nu är att man tror att DCS har kraschat för att man får liksom man ingen input på att det faktiskt händer någonting runt omkring en. Spaning till Urban Röd 1, hör du mig? Ja, alltså efter att du har satt igång bränslekranen så är det huvudström och LT-kran, det är de där två där framme. Sen har du generatorn och sen är det knappen som är till vänster om den. Nej, vet jag inte om det finns några inlagda waypoints för målet eller om vi får spana. Det är just det jag håller på med, att spana efter sjömålet. Sjömålet borde finnas mellan Tsukumi och Oshamira följandes kusten. Det är alltså om man följer kusten uppåt. Du har alla en spaningsfunktion i Viggen. Det är bara att sätta markören på, så får du väl ut och göra det till en målpunkt eller något. Så får du väl ut latt lång, eller? Det vet, jag ska erkänna, jag har faktiskt ingen aning om hur man gör det. Men jag kan göra så här. Det där är IK-expert. Så, nu fick du en arbete. Snyggt. Det är ganska lätt. Vet man hur man har... RB15 är den som är en moderna, sen är RB04 som är roligare, men den är lite äldre och kortare range. Sådär, om ni tittar på det F10-kartan så har ni nu åtminstone en markering på var det någonstans fiendeslottan borde ligga någonstans. Ja, det är upp. Men så, det är bara en uppskattad position. Den ligger där någonstans, liksom. Ni får använda er radar för... den sista delen. Ja, ungefär 343 grader och 66 nautiska. Men då så. Att jag inte programmerade in en vägpunkt eller en brytpunkt för det var faktiskt avsiktligt. Jag ville att den här delen av uppdraget skulle präglas av lite improvisation. Så. Ja, men nu improviserar vi. Både F-16 och hökarna kommer förresten in för landning nu, bara så ni vet. Då får vi väl vänta på dem. Sådär. Hökarna befinner sig över vattnet, samma sak med F-16. Ja, vi står vid banändan. Ni borde vara säkra. Ja, vi står nu mer eller mindre uppställda för start åt andra hållet. Men vi får vänta på att de här andra ska... Nej, lyft för fan, för guds skull. Jag kommer att rensa dem som ni missar när alla era robotar går på samma mål. Jag bara tänkte så att vi inte kör ut framför håkarna. F-16 och Hawker är på väg ner just nu.
Min bränslesituation säger åt mig att jag också egentligen borde landa och fylla på. För jag har inte slut på något sätt och vis, men jag har så lite så att jag kan få ett problem om vi ska flyga mer. Jag borde egentligen ta mig ner på marken. Våra leoparder har för övrigt börjat engagera fienden. De är på väg mot flygplatsen. Kommer de åka ner eller bara cykla dem omkring? Jag vet faktiskt inte vad fasingen de håller på med. Åka ner kvar upp. Nu valde jag att fylla på lite extra bränsle bara för det. Låter klokt. Man blir så jävla tufft bara. Jag är inne igen i alla fall. Jag håller på att byta till RB15. Jag måste bara starta om en jävla headtrack. DCS hatar mig första gången jag startar. Sen så blir det coolare igen. Det har jag fattat. Där. Shooter final approach. Eller inte så mycket final approach, men typ. Ja, vi kör ut. Nu har vi starttillstånd från tornet. Uppfattat. Jag fäller in hjulen och hoppas på att det har räcker helt enkelt. Den som köpte tax-free, jag tror inte du kommer till... Är det så? Tally Bandit, 1-8-5-30. Är det någon som kör terräng, eller? Bort från banan! Ryska bombplan på väg in mot flygfältet! Bort från banan! Scramble, scramble, scramble! Scramble, scramble, scramble! Copy. Jag engagerar! Fox 2! Splash! Ett bombplan har fällt sin last. Fält som i att försöka komma iväg med andra ord. Jag ligger tätt på en till. Jävlar vad jag är... Ut mot havet. De kommer från havet. Jag kan inte få en låsning på den här killen. Osäkra vapen, om du inte har keybindet kan du bara klicka på joysticken i planet. Trigger. Jag vet hur mina robotar fungerar, jag har en låsning på dem nu. Det var Danesk som frågade. Ja. Ah. Splash! Sally. Det finns åtminstone en fenster kvar som har last kvar. Du sköt mot mig, jag säger igen, du sköt mot mig. Okej, jag ger mig på han som är en bit ut här då. En fenster fäller facklor. Splash. Fox 2. Splash. Snyggt skjutet. Disengage.
Rock 2. Bekräftar nedskjutning. Finns det fler kvar? En IKO, en Airfix, två mig. Nav kanske. Jag fick motorbortfall. Se om jag kan landa. Uppfattat. Jag droppar vapnen så jag får också ladda och fylla på vapnen. Jag tror jag har fortfarande RB15s på och två stycken 73. Det är uppfattat. Samma här. Jag cirkulerar på tyngden. Meddelar att jag lämnar mitt flygplan för jag når inte landningsbanan. Jag uppfattar att vi skickar ut en helikopter efter det. Han kan nog gå hem, tror jag. Jag tror det. Vad bra, då är landningsbanan clear då. Shooter kommer in för landning från havet. Batumi Shooter, Urban Röd 6, på väg in. Airfix lämnat aktiv. Jag ligger på 70 bränsle och inga vapen. 70 är ju gott om bränsle. Jag tror ändå det kan vara mödan värt att landa och om, kanske rent av ombeväpna faktiskt. Vad har du din huvudväljare på? Det är ju vapenväljaren, va? Men den modväljaren framför radarspaken där. ...6000 disconnected. Den där stora svarta spaken. Ja, men framför där har du en rund sån här grejen, Master Mode Selector. Om du sätter den på nav så ska du få fram lite grejer. Här kommer jag.
Hugo, har du facklor? Nope. Det var tråkigt för dig. Vi får väl se. Shooter har landat, taxar till taxibanan. Urban röd 1, du kan säga till när du vill att formationen förbereder sig för anfall mot sjöstyrka. Jag är i luften nu, vilka är med? Åh oh, jävlar i helvete! Vad hände? Nej, jag höll på att flyga rakt in i Airfield. Har du också i det? Ja. Jag skulle leka Allan och så kollade jag ner på luren. Don't fly in text. Så sa vi 3-3-4 någonting va?